Oj, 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 tillbaka med en ny vecka i sommarvärmen. Jag och Retro and Comic Dude, The Whisper, skrev här alldeles innan streamen drog igång att det kom lite regn här i Örebro här nu i eftermiddag. Men just nu tycker jag nästan bara att det är klibbigt. För att det har liksom blivit fuktigt, tyvärr. Välkomna, välkomna. Hellan smäller av en prenumeration direkt, månad 37. Och han skriver hip, hip. Nej, han skriver inte alls hip, hip. Han skriver... Han skriver hip, bra. För mig som får följa denna fantastiska kanalen. Synd bara att alla väljer så dåliga spel. Hashtag Dragon Slayer for life. Hashtag Dragon Slayer for statsminister. Hashtag med Dragon Slayer åt folket. Hellan, alla har ju respekt för dig. De vill ju att det är du som ska vara den som väljer liksom Dragon Slayer i dag. Så det, du får se det som så, Hellan. Det är i respekt för dig liksom. Whoop whoop, Braxels, tusen tack för subben, även du 10 månader. Välkommen såklart. När vi scrollar upp så såg vi att Retro Comic Dude och Whisper var tidiga här, bägge två. Välkomna såklart. Välkommen Rospiggen, som sitter och funderar på varför Bomberman på den här boxarten är så lik en Lego-gubbe. Det kan man också fundera på över sommarvärmen. Han är rätt lik Lego. Och där vet du, Braxels smäller av en VIP också. Slash VIP Braxels. Dags för VIP, skriver Braxels där vet du. Och där ska du ha VIP också, så länge jag stavar rätt i ditt namn. Då måste jag scrolla ner och kolla så det ser rätt ut. Det bör vara rätt där. Woohoo, vet du. Snyggt. Snyggt tittat, Braxels. Gratulerar till VIP-statusen. De finns ju begränsat. Jag tror att snart en fjärdedel av alla VIP-positioner är borta. Jag borde göra någon sorts... officiellt, när hälften har gått åt i alla fall. För att en kanal har inte många vips som helst. Tjena Minger! Kom George och smaskar i våra öron tillsammans med en låt som jag inte hoppas är copyright. Med något skivbolag, kanske med en tv-kanal. Men vi har kvar den där så länge. Cordova, tusen tack för suben såklart. Mer Gameboy åt folket, skriver han. Tusen tack Cordova för 37 månader. Och Lars Mandel och Emery, tack för hosten såklart. Vilka är det med som droppar in här? Välkommen Jonsson, god kväll Jesper Göransson. Speedmouse är här. Fan, han streamade Goof Troop i lördag, så var både glad och arg och full och... Nej, det sista var kanske att ta i. Men glad och arg och glad kanske man ska säga. Det var en rolig stream att sitta och slöa till. Bra jobbat Speedmouse och Matti som tog sig igenom Goof Troop. Traxan, god kväll, välkommen, tjena Cordova, hej Kystall, skoteraggan, god kväll. Tjenare Stewie, Techbox North, tack för mera, Indiana Bombs. Välkommen, hej Cordova, god kväll, Kim Apa. Vad är det för någon konstig musik, frågar Speedmouse. Ja, jag frågade Mikael officiellt Speedmouse. Får jag lov att köra er musik obegränsat i kanalen? Från Alvas Awakening och Alvas Legacy. Och det sa han, självklart får du göra det. Så det kommer nog bli mycket Alvas Awakening och Alvas Legacy musik när det är pauser och grejer och sådär. Men det är ju bra musik. Hälften har ju kresor bland annat. Cotton is back. Välkommen hos Rospigens Oscar. Fy fan. Siba Erik, välkommen. Tusen tack för subben. 26 månaden. Välkommen tillbaka till ytterligare en månad. Siva Erik, god kväll Gekos, tjenare Celsius, god kväll Nicky, halloj Viktors brors sambo, kvällarna blir varma. Så ja, igår var jag tvungen att duscha iskallt eftersom kommit ut, så jag huttrade, så jag stod och frös, men det var riktigt snabbare och riktigt snabbare att somna i alla fall. Amaste, välkommen. Jävla skitsystem, så det här land, så är det vet du. Du har väl tur i kärlek och tur i familjeliv, men otroligt otur i spel då kanske, jag vet inte, eller lotterier. Brukar man inte säga det? Tur i kärlek eller har man tur i spel eller tvärtom? Jag vet inte. Jag vet inte vad jag försöker säga heller. Men du har ju vunnit en raffle en gång. Och då blev du en hund som inte gjorde någonting. Lars Mandel, välkommen tjänare Linus. Här ute på landet börjar det nästan bli kallt. Det låter fantastiskt.
Linus och Mingert såklart, välkommen. Tarlor, välkommen. Hur står det till? Link går mot storfmusen istället för diamanterna. Han vet vad som är värt med. Tjena Burkman! Får jag hjälpa Obelix idag när jag spelar Bomberman? Fan vad snyggt. Där var jag nästan med alla. Rosbyggen skriver, hur var det med alla som lägger sig Nintendo Switch? Det släpps sig direkt, vet om man fick svaret. Nej men precis, det kommer till Steam och GOG först. Och sen får vi Switch-versionen någon gång. Ja, jag backade ju så pass högt så jag fick en extra Steam-kod. Så då tog jag ju Switch-versionen som min main. Och sen så fick jag en extra, vad hette det, Steam-kod. Och de som backade tidigt, de hade någon sån där early bird eller någonting. De 200 första som backade fick väl också dubbla koder, tror jag. Så då kunde man ju välja Switchen. För den dubbla koden, så att säga, var alltid Steam. Så att så gjorde jag och säkert många andra. Tjena PS2 Junkie, Weird Wolf, välkommen. Har du kommit igång och spelat något annat Weird Wolf senaste dagarna sedan Persona 5 vart avklarat? Kamido, välkommen, hoppas allt står bra till. Ja, du får undvika Alva streams, det kommer några här nu utav de vi känner liksom. Fick streamer idag så vi kan rafta när det passar. Ja, den passar vi väl till kanske den själva som lägger sig streamen och Techbox snåret. Jag har inte... Den kommer nog i sensommar skulle jag vilja påstå. Jag snackade även med Micke idag om det var helt okej. Jag nämnde typ förra veckan att när det blir en Alvas Legacy-stream skulle det vara väldigt kul att snacka mycket om buggar och grejer som liksom hände i betan och man kunde liksom... Och jag frågade Micke liksom, är någonting konfidentiellt liksom? Eller får jag lov att säga om alla buggar som fanns? Men det är ju liksom det som är grejen med en beta också, det ska alltid finnas buggar. Och Micke bara, nej, kör på för fan, du kan berätta... Om alla märkliga buggar som du hittar och allting. Så det kan bli en jävligt rolig stream, tror jag. Där vi liksom går igenom... där vi går igenom en jävla massa grejer. Och jag kan tänka mig att om Speedmouse... Som förmodligen kommer skriva Alvas Legacy någon gång också. Då kan han också sitta och berätta om grejer som han har stött på liksom under sitt beta-testande. God kväll, Scar! Välkommen. Trials of Mana redan i söndags. Valve ska fan inte få ett öre om mig, säger Celsius. Ja, de har pengar som de klarar sig. Sådär ja, vi fortsätter spela Bomberman så kan vi fortsätta snacka skit under streamen såklart. Välkomna alla till en ny streamvecka. Vi börjar med Bomberman GB. Jag tror att det är några timmar kvar på det här faktiskt. Jag får med att Mo kämpade med slutbossarna en hel del. Jag vet att några i chatten hade spelat det här som yngre, men jag vet inte om några hade klarat av det senaste tiden. Bombs away. Mode A tar man typ. Och det här måste man läsa. Turn off the switch to move the blocks. Beware when you turn the switch on or you may be trapped. Okej, så man kan alltså låsa sig fast där. Bra. Man ska typ döda alla fiender på banorna som vanligt och sen ska man undvika diverse fällor. Vi hade någon sån här pitfall-liknande historier förra veckan. Okej, så vad får... Okej, det är de där blanka blocken här som vi då inte får... Sikkert spela på tid. Spelade klart för ett tag sedan. Vad kommer du ihåg Retron Comic Dude? Var det liksom utmanande eller var det lagom hela vägen? Vi ser att vi har två fiender att besegra här i alla fall tack vare den här masken. Och där skulle jag inte lagt den bomben, det var jävligt klant. Och just det, och så kan vi ju fan... Just det. Hur är det här nu? Vi hade ju lärt oss att... Jävlar, jag har inte... Vi kan springa på någon knapp. Är det double tap kanske? Nej. Fan, jag måste hitta manualen igen. Vi hade uppe den förra veckan. Den här pausskärmen är ju fantastisk. Bomberman GB manual. Just det! Det var ju den som var så dåligt inskannad och så lyckades... Jonsson hittar en bättre, men jag hittar en bra här direkt, så ni behöver inte... Vill någon kika i manualen så har vi länken där. För man lärde sig någonting här. Lite se, men nu är jag här. Välkommen Rickard. Dash, press B button while moving causes the bomben to move faster. Okej, så det är bara att hålla ner B. Den sista biten blir på en utmaning och lite frustration. Ja, det låter ju fantastiskt. Okej, man sprang inte så mycket snabbare. Nu går jag hela den här vägen. Och nu springer jag hela den här vägen. Det var ju inte fantastisk skillnad, men det var ju lite skillnad.
Ja, precis. Ska vi komma upp till andra. Så man lägger bomber på A. Och så använder man piskan på B. Så det är ju det som är fördelen, att man kan stänga in fiender. Och nu har vi ganska mycket tid kvar här, så jag skulle vilja se om vi kan hitta några power-ups. Tjena, Resnorhead! Välkommen. Fan, jag spionerade på dig i helgen, Resnorhead. För jag har faktiskt... Jag var så här, fan, jag sa ju till dig att jag kände igen nicknamet, men jag kunde inte... Jag kunde inte koppla direkt vem det var. Och med en snabb Instagram-sökning så kopplade jag ju direkt. Eller så förstod jag direkt vem det var. Så nu har tåget landat på perrongen liksom. Det var bra att jag tog tag i lite espionage där. Färgglada siffror för att vara Gameboy. Ja, precis. Det är Super Gameboy. Det är bättre än Gameboy. Man har så väldigt konstigt, det är svårast på några sidor mörkligt. Ja, men inte den jag länkade där. Den tyckte jag var okej att läsa, för det var en annan som vi kollade förra veckan som var hemsk. Som var fruktansvärd. Stalker Deluxe. Okej, vi måste göra så här. Vad gör man inte en sketen lördagkväll liksom? Det dumma med nickname. Ja, men jag kände igen nicknamet ändå. Men sen var jag såhär, fan, jag måste fan dubbelkolla. Det här Sluskefan is my name. Nej, Sluskefan, my name is Lurk. Bund Lurk. Lurke på Slusk. Räknar du med 100? Nej, i manualen Celsius så stod det att det var 6 världar. Och det var väl 5 banor på varje värld. Kanske 6 banor. Så det är ju inte mer än 50 banor, tror jag inte. Men det märker vi. Hör ni musiken ordentligt? Och sådär. Jag tror att det här spelet tar under 5 timmar i alla fall. Men återigen, Retro Comic Dude sa att det var lite frustration i slutet av spelet. Och jag vill minnas att Mo var lite upprörd också. Typ fan, där har vi, vet du. Där har vi en till som har koll på läget. Exit, okej, det var inte mycket finare här inte. Så det krångliga här är ju då att hitta utgången. Samtidigt försöka hitta lite power-ups också. Nu håller jag ner B-knappen hela tiden bara för att jag kan springa liksom. Jag fick sour cream and onion chips. Ja, men själv visserligen, men ändå. Alltså. Tjena Burk, mår annat än bra. Ja, är det allergi man tror? Jag fick en allergichock i lördag, så jag är helt väck. Av någon anledning så är det mera pollen ute på vischan än vad det är mitt i stan. Så det kommer bli mycket sån här allergitablettsätning för mig på somrarna. Men det känns som en bra trade-off ändå, alltså. Dags att ta medicin, ja. Nähä! Okej, det är den där knappen. Okej. Så jag trodde knapparna var universella. Universala. Spelet har redan varnat oss att vi kan stänga in oss om vi spränger fel knappar. Så spelet har redan sagt att det finns officiella softlåspotential. Okej. Det verkar inte finnas någon knapp hem. Du, Slusk vet alla och går ut på en gata med lirad matchen och andra vet alla. Resten har nog ingen koll. Vi bara hänger runt i diverse chatter och grejer, så lär man känna alla förr eller senare. Ja, precis. Jag kan nog inte klara av banan nu, tror jag. För jag skulle aldrig ha sprängt den knappen där nere. Trycker man på select så dör man. Game over. Allergi plus halvt in i väggen. För mycket på jobbet.
Ja, hoppas du kan vila ordentligt. 16.37, det var inte riktigt 13.37. Nom nom nom, säger Rickard, ja. Celsius är sketen Varberg, jag säger retro. Det är inte bara det heller, alltså. Du. Parapam. Och så flyr vi. Men det är jag inte riktigt... Ja, okej, det var två knappar här. Då är jag med. Nu öppnar vi den. Ja, precis. Så ska vi nog... Ja, så den där knappen ska vi nog inte röra någon mer nu. Så det blir lite... Lite pussel i pussel. Jag är en småländsk chipsälskare från Stockholm i förkärlek för kurv och kassvängar. Vad fan, den bästa förklaringen någonsin, Rickard, för dig. Skulle det vara kul med undersökning vart alla bor i landet? Det skulle vi kunna lägga upp på Discord faktiskt, Stevie. Bara så att folk liksom postar där. De som vill, självklart inte obligatoriskt på något sätt. Sen kan man liksom... Vad fan händer här? Aha. Okej. Okay. Så det är någon knapp där uppe som öppnar den där. Det finns en sida. Okej. Ja, det låter ju... Det låter ju logiskt. Då behöver man inte ens sammanställa i någon sorts Google-dokument. Nej, du heter Wesper. Wesper. Du behöver inte bli förvirrad här nu. Ja, precis. Det är nog bara att googla. Nej, det var nog det. 2 år! Vad i helvete, säger Emil. God kväll och välkommen, Emil! Tusen tack för 2 års prenumeration. Hur står allt till med dig? Bam, bam. Har vi sprängt alla förutom den här så kan vi inte kunna spränga. Banan klar. Rickard heter Rickard Thorbrand. Är nog med på de flesta retrogrupper. Ja, precis, du är med på Game Over och Villa Västernas. Den är granne med den. Ja, precis. Men fan, var inte det Speedmouse? Var det Speedmouse för detta granne som hade kollat på den här streamen? Eller hur fan var det? Sen stod ju Rickard och snackade med någon vakt till någon bar, va? En timmes hype incoming, Emil. Hiroponken. Det känns som man är 12 igen när du kallar mig för Hiroponken. Matlåda, falukorv och makaroner. Det har varit köttfärssås fruktansvärt många veckor på raken. Men jag var så lat så det blev falukorv. Med lite grönsaker till det som har blivit nyttig också. Själv då, tacksam. Mina tekniska kunskaper är inte så utvecklade, säger jag. Med mina som guldfisk så kan jag vara helt ute. Ja, nej, Rickard, det kan jag intyga. Rickard, han fixar inte backlit GBA. Hiromannen. Ja, nu låter det som att vi hänger på pizzerian eller någonting, Emil. Jag vet inte. Kan länka min. Ja, men gör det. Ska se, den där on-knappen är instängd. Big Boy Hero. Nej. Det lät som... Nej. Vad är det för fel på Hero? Hero-brorsan, ja. Det var när jag hämtade ut ett UPS-paket här för 2 veckor sedan. Jaha, det sprängdes ju. Det verkar inte göra så mycket om man dör än så länge, alltså, för att man får ändå behålla alla power-ups.
Och det är ju passwords. Jag tror att man har oändligt med continuous och sådär. Så det verkar väldigt snällt när man dör. Han där, ja precis. Aha! Det finns filer här som lägger bomber. De spränger sig själva. Ja, det såg jag på den förra banan också. Ja, precis. Patrik moddar ju. Var kom först Bomberman eller Bombman? Det är en bra fråga faktiskt, älskis. Ja, eller hur, Werewolf? Rickard i fågelskådare. Jag fick faktiskt en svanbild i helgen av han. Jag vet inte om han skickade ut den till fler personer. Ja, jag vet. Använder du Discord eller Resnorhead? För han bör vara med i min Discord. Jag vet att han sitter i Burks Discord och pratar om mods hela tiden. Ah, vi såg en rovfågel i helgen också. Jag pekade när vi åkte förbi den. Kolla, Emily, en rovfågel. Och då höll hon med om att den var majestätisk, alltså. Inget fel på den rovfågeln. Ja, men hugg tag i mig annars om du har problem med att hitta honom. Så kan jag nog se till att ni får en dejt med varandra. Vi har ju max firepower och grejer. Precis, tack. Där har du Discord-länken. Så är du... Ja, precis. Så heter våran Discord. Tog en bild på en mås med en unge. Mitt kanske är... Fågelskådare. Finns det fler Bomberman? Ja, Cordova. Vi spelar ju Dyna Blaster. Det var ju bland de mest senmärkta spelen. Det är ju Bomberman Game Boy 1. Eller Bomberman GB 1. Bomberman GB. Det heter Bomberman GB 2 i Japan. Och sen så fanns ju Pocket Bomberman som vi spelade förra veckan. Sen finns även Bomberman GB 3 som är Japan exklusiv. Men det finns en fan-translation på den, så att den går att spela. Retrobera körde den för några veckor sedan. Det bör vara de fyra som finns. Dyna Blaster, Bomberman GB, Bomberman GB 3 och... Ja, fyra. Det bör det vara... Cordova. I alla fall till The Original Game Boy. Ska jobba 04-22, sämsta dagen att jobba i hela min... Ja, det var en lång dag, Hellan. Verkligen. Tjena Al Greenery! Välkommen! Wolf i kroppstrumpa, säger Firebrand. Och det är bra, Al Greenery. Det är varmt. Det regnade här en sväng och det var jätteskönt. Men nu är det nästan fuktigare än vad det var. Det kommer jag ihåg från... Var det förra eller förra sommaren som var så jävla varmt? Det måste vara... Nej, det var förra som var så här... Obärlig varm. Ja, det var det. Nu minns jag. Då minns jag också att regn vi fick här i Örebro. Nej, alltså det öste ner i liksom en timme eller tre. Och man bara så här, gud, ja, tack liksom för regnet. Men sen insåg man ju att det blev ju bara fuktigt efteråt. Men jag känner en bit av den här fukten idag, alltså. Då har jag varit ute och fånga regn. Bra träning inför Japanresan med fuktigheten, då tänker du på Stevie. Nu ska vi se, den där ska vi spränga och då kommer vi komma åt... Öppnades den här också? Nej. Man skulle haft en personlig ton. Ja, som bara... Jobbigt när man är inomhus, va? Kan jag förstöra en hel del elektronik? Oh, jävlar, vad hände där? Det var inte riktigt bra. Om vi lägger den där då. Har vi släppt ut den här fienden i början av banan då kanske? Nej. Men då kommer... Ja, då kommer vi åt den där knappen. Jag tror alla knappar är on by default. Och sen så ändrar man dem sakta men säkert.
Kontrollen är faktiskt minimalt slipper i det här spelet. Nu håller jag ner B också. Men han är ju... Jag tror ni kan se den om man springer runt hörnarna så här, att han är ganska snabb runt hörnarna. Det är lite märkligt. Det var hemskt om förra under sommardäng som klipp. Man höll på att avlina sig av tur gamla spel. Ja, jag kommer inte ihåg så mycket sommardäng. Jag får mig att jag jobbade. Så att jag bara kollade på vissa. Jo, men jag är väldigt säker på att jag jobbade. Det var inte en lika episk vecka som vanligt. Liksom. Ja, jag värmer ju det. Ingen rainflash inomhus. Robotjävel. Nej, det är nog 3-6an som är boss. Sen kan det ju vara så att värld 1 så var bossen på 1-5an. Värld 2 så var bossen på 2-6an. Värld 3 så var bossen på 3-7an. Och så vidare. Så att det kan ju bli så att världarna blir längre och längre. Men om bossen kommer på 3-6an så bör det nog alltid vara 3-6an. Sen kan det ju vara boss rushen här också. Det var det ju i Super Game Boy. Nej, vad säger jag? I Super Nintendo-versionen. Då fick man ju möta. Det var ju ascoolt. Någon värld där var ju typ en arena. Så man fick spela liksom versus mot AI-motståndare. En och en eller vad det var. Det kommer jag ihåg att det var ascoolt. Apropå någon som hört hur de gör. Ställer de in för första gången med tanke på Covid. Jo, men det är det väl. Jag är väldigt säker på att det är inställt. Kan inte minnas att jag läst någonting annat. Tjena, Ragoit! Hur står det till i värmen? Det blir online-event. Ja, men då tjena, ostmackan. Vad hände här nu då? Varför? Ja, det fick jag ändå. Den stängde vi av. Den här är i augusti med online. Ja, för var det nu i helgen som vi läste att Retrospelsfestivalen blev inställd på grund av Covid. Den där tog bort den där. Den måste ta bort något mer också. Där är det stängt. Där är det stängt. Ah, den där. Ragavit skriver allt bra med mig. Lägen är ganska sval än så länge. Tack och lov har jag inte tagit fram fläkten. Nej, jag och Emily, vi försöker hålla oss från att ta fram fläktar för tidigt också. Annars blir man ju väldigt beroende av dem. Det tycker jag inte om. För tar man fram den 1 juni så kommer man ha fläkten stående till mitten av september liksom. Men nya lägenheten med The Ragavit. Där har vi både balkong och sovrum. Skugga från typ 12 på dagen och framåt. Så vi kommer slippa både kvällssol och värme. Vilket är skönt, för det uppskattar både jag och Emil. Tjena Error, välkommen. Nu är veckan kom med den. Ja, precis. Tyvärr var det ju väntat att det även Retrospelsfestivalen skulle ställa in. Nu är det ju Retro Gathering som de hade inte sagt någonting än. För det var väl sista helgen i september. Och sen har väl Retromania inte sagt officiellt nej än. Det var ju väl sista helgen i oktober kanske preliminärt. Jag kan ha drömt det också. Men jag för mig att de hade lagt det sådär liksom. Wow! Vi får väl se vad som händer. Hjärnan smälter i ekonomat. Jag hade 29 grader i mitt spelrum i helgen. Åh, fy fan, ja, det är inte... Det är jättekul alltså. Okej, så det verkar som att han åker i en diamantliknande form där. Ja, precis. Man får vara lite snabbare. Så jag faktiskt inte träffa han. Ja, okej, där hade jag kanske kunnat köra två vänder på.
Retromania schemalagt i slutet av oktober, men tycker det känns oklart om något. Ja, precis. Jag tänker också det, Nick, att det... Nu, bara för att vi får resa lite friare i Sverige så är ju fortfarande de här max 50 pers per evenemang och så fortfarande väldigt strikt. Det måste man ju följa, så enkelt är det. En dale, ja faktiskt. Han verkar inte lika modisk bara. Att förlora de bomberna, de visste jag skulle missa. I och för sig, det fick du bort lite alls där. Hopp, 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 hopp. Kom igen nu då. Börja öppna upp så SF, ja, ah, nice. Men event, folk reser land och rike runt blir svårt att tränga sig. Ja, exakt. Exterminate, tjena pappa Demos. Välkommen till mera Bomberman GB. Vi har tagit... Jag har strax tagit igenom oss tredje världen här nu. Jag har kommit in i bossfighterna lite mer sen i torsdags också. Även om man missar. Aha, Fyrdomstaden. Helvete, man får dö. RG har de inte sagt någonting alls om. Det var ju sista helgen i september, va? Där får vi ju snällt bara vänta och se om vi får någon update. RSF var ju en månad tidigare än RG. Ja, det ligger absolut i riskzonen, Stevie. Hur kör SF då? Varannan stol, just det. Nu kommer vi få någon power-up här. För det verkar vara det generella. Learned how to line bomb. Det är som en line dance fast en line bomb. Press A button twice to set all the bombs at once. Vi behöver inte ens kolla i manualen vad vi skulle göra där. Okej, okay. Då dubbeltrycker man på A och så bara. Undrar om man kan stänga in fiender. Så nu har vi, ja precis, vi har gått här. Manualen säger ju sex världar. Vi har pyramiden, det är ju fjärde världen. Sen har vi ett hål uppe till höger, i femte världen. Sen har vi ett hål mitt där uppe, sjätte världen. Undrar om tornet kan också vara... Jag tyckte manualen sa sex stycken världar. Men det kan ju finnas mer världar. Såklart. Det finns inga dåliga väder, bara dåliga jeepar. Ja, de som inte har någon AC. Beware of the monsters and destroy the gems. Destroy all gems to defeat the monsters. Ja, precis, rospiggen. Någonting i den stilen bör det vara. Okej. Så vi ska... Vi har två monster här. Betyder det att vi inte kan döda dem? Alltså? Med mycket abstinens här, det förstår jag resten. Han berättade att det skulle öppna mig till fan när det ska organisera besök. Ja, precis. Den här fienden, han skiter fullständigt i att bli bombad. Så vi behöver alltså undvika fienderna och leta upp kristallerna. Ja! Det är ju en liten storf. Alltså vingarna... Jag ska pausa när han flyger. Ja, det går inte att pausa så man ser bilden. Manualen säger sex, men det kan ju finnas mer än... Manualen säger liksom inte rakt upp och ner att det är enbart sex världar, utan den skriver om sex världar. Det är en tjockstorf, ja! Storfchans tror jag det var bara. Storfchans att få avgöra om det här är en storfmus eller inte. 100%! Ja, men då så. Ja. Det går snabbare att rulla fram och tillbaka än att försöka flyga. Ah, nej. Ja, där vet du. Där har du en exemplarisk bildkassettband ifall du hade tänkt att screenshotta den där jäveln.
Han kom ju hela vägen där. Jag tror jag ändrade den där till GG bara. Whisper. Att det är enklare att skriva GG bara ändå. Ja, precis. Oddsen är inte riktigt på min sida för GG. Ja, det var väldigt, väldigt Aladdin. Det här blir en väldigt konstig värld när vi inte får döda fienderna. För det är ändå lite RNG hur de... Jag tror inte de följer efter. Kolla, för där åkte han ju förbi mig. Så undra om man ska byta strategi här och försöka spränga upp så mycket. Fan, nu kommer han ju stänga in mig här igen. Ja, det var precis, det är ju en pyramid och svinksen där. Så det är helt korrekt Celsius. Nej, men fan vad dum jag är. Vi ska ju inte släppa ut filerna. Åh. Nu kopplar min varma hjärna. Sicket ass, hörde jag. Får inte glömma bort storfmusbitarna, Rickard. Jag vet att det kan vara en smula jobbigare att använda dem när man är van vid de vanliga, men de är ju tjusiga. Ja, kolla här. Ja, men bra. Då har jag äntligen fattat att man helst inte ska släppa ut finerna. Yes! Där ja! Snyggt, Rickard. Titta hur mycket cinemasker den här veckan. Vill bara få det sagt. Ja, jag är periodare. Jag kan sitta och plöja asmycket sånt helt plötsligt. Jag och Emily kollar på massa... You know what's bullshit för ett tag sedan. Nu spränger jag ju upp den här igen ju. Varför gör jag det för? Jo, för jag måste ha den där... Okej, det här är mycket enklare om jag får tag i en extra bomb. Nu har jag bara en bomb. Ja, de kan vara bra också. Det håller jag med om. Mr. Zelsius. Så, nu kan vi springa runt här. Dör de här fienderna nu? Ja, de likviderade. Det var ett ord, men jag sa det. Vi hittade ju en sån här dubbelbomb här förut. Den kan vara nice att plocka upp. La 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 la. Det tar emot att bomba utgången, för i Bomberman till Super Nintendo så... Då spånar det ju nya fiender, så det känns väldigt bra. Okej, så vi fick två power-ups, så då fick vi... Ja, där var det. Nice. To the next stage. Jag älskar den där. Storf-giffen som Braxel fixar alltså. Den är fruktansvärt fin. Undrar om det är tre kristaller här nu. För att det är tre fiender liksom. Är det så de har tänkt att det ska funka? Da-na-na-na-na. Det är ingen kristall där. Då känns det dumt att börja spränga där kanske. Storfen kan inte riktigt lyfta där, nej. Han försöker. Det är som tjockstorfarna. Ah, där var ju en kristall ju. Nu snubblar vi på. Nej, jag trodde du kunde lägga tre bomber. Förstår ni? Och där har vi... Nej, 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 nej. Fan. Okej, då har vi lokaliserat två stycken kristaller. Ja, vi kan spränga oss runt då. Ja, vad fan. Vad fan, det är svårt att kontrollera de pappademos, hur de... Ja, ibland går de förbi en, ibland gör de inte. Tjena! Välkommen, jag såg att du taggade Alvas Legacy. Imorgon smäller det.
Det är en stor dag imorgon. Går att fundera på om jag ska göra något. Kanske inte är det mest smarta när det gäller ekonomi. Såna beslut. Där brukar jag faktiskt tänka så här att jag ska inte impulsköpa grejen som man gör, utan det kan vara vettigt att fundera en vecka eller två. Det smäller bra också. Har vi flera i chatten som har betatestat spelet mycket. Så vi vet vad som kommer levereras imorgon liksom. Vad gör man i midsommar då? Jag och Emily ska skruva köksstolar och köksbord. Vi är mest bara tacksamma för en extra ledig dag och grejer i lägenheten. Så. Mycket mer än sånt blir det inte. Till ny Mac-dator under tiden jag... Ah, du tänkte köra en sån, ja. Ja, det är bara att övertala dig själv om det är nödvändigt eller inte. Helt enkelt. Köp, säger Stevie. Vad händer själv då, Rickard, på midsommar? Bara att Zoe rör sig fortare när hon är sugen på det. Ja, alltså det är ett helt annat tempo på spelet och det gäller allt liksom. Det finns power-ups som kommer hjälpa till med det också. Celsius. Så det... Nej, det finns nästan ingenting att klaga på det där spelet alltså. Och det där var ju... Hade det varit en power-up där så hade jag... Ska jag skörda potatis midsommar? Mer spännande så blir det inte. Ja, du kanske ska koka några av de här potatisarna som du ska... Ja, du sätter igång med Alva imorgon. Det ska bli busväder, inte här. Jag kollade senast innan streamen och det är ju typ strålande sol här i Örebro i 10 dagar framöver. Så jag hade hellre tagit det där busvädret alltså. Nej, det blir inte Alvas i streamen imorgon. Väldigt många i streamen Resnorhead har backat spelet. Så väldigt många kommer vilja köra det blind först innan det spelas. Och dessutom hade jag inte klarat av att spela igenom spelet på en stream heller. Jag hade gärna velat gjort en specialstream på det. Men i och med att jag och Emily är mitt uppe i flytten till nya lägenheten så tänker vi att vi kör en... Vi kör en sen sommaralva. När liksom alla har kört det redan. Så tänkte jag snacka mycket om spelet och om vad vi hittar i betatestandet. Mikael har gett OK att jag sitter och berättar om konstiga buggar och ja. Det finns mycket grejer som har plockats bort i det här spelet som kanske inte riktigt funkade som intended från början. Så ser planen ut där, Resnorhead. Under normala omständigheter hade vi i stort sett streamat i morgon, skulle jag vilja påstå. Jag ska knäva en link till New World för att sen hoppa in. Ja, men det låter som en jättebra plan. Ja, med den här värmen visar det inte alls konstigt att det narkas. Narkas värme, eller vad säger jag? Oskoväder. Haha! Du brukar gilla såna här egyptiska låtar ju, Rickard. Vad fan? Nej, och det är inte den sista. Det var som fan. Då är det en uppe här. Åh nej, här kommer de. Storfarna är lös. Nej! Kommer köra på Switch i framtiden så blir det en titt på er stream först. Ja, PC imorgon, ja precis. Det stämmer bra, det är snart. Missar man fotboll, missar man dagen fotboll, nästan dag fotboll. Fotboll för jag slantar för Westbrook alltså. Hehehe.
första världen hade man ju, och det var ju jävla dumt. Ah nej, vi kan lika gärna dö på den här storfen, det finns ingen idé att försöka rädda det där. Första världen var lite halvtajt med tid, men det, de har blivit lite generösare med tiden här nu. Men det är förmodligen för att man har lite mer objekt. Det är alltid storfens fel och förtjänst, skulle jag säga. Där hade vi, jo vi sprängde med den. Tycker alltså klaga musiken sätta sig och spela original Pac-Man i ett par timmar. Ja. Det är inte så mycket ljudslingor där va? Ska vi se, vi vill ju inte... Ja, i och för sig vi lägger den så att... Det är en kristall här uppe någonstans till höger tror jag. Ska se om vi kan... Nej, och så kommer han där! Okej. Okay. Nej! Whatever! Bam, bam, bam. Men spelet är bra! Spelet är jättebra. Det här är riktigt underbart. Men jag får illusionen om att Bomberman GB3, alltså spelet efter det här, är ännu massare. Ja, men precis, rospiggen, det gör de. Man kan blocka dem. Om man är lite snabb, tänk. Välkommen tillbaka, Braxos! Ska vi se, där sprängde vi här, så släppte vi ut... Ja, precis, så släppte vi ut han, det vill vi inte göra. Vi får se hur många vi kan... undvika att släppa ut. Ja, vi har en kristall där nere. Ja, precis. Då kan vi lägga så där så slipper vi. Jag tror banorna är uppbyggda som så rospiggen att man liksom... inte behöver släppa ut en strömme. Ja, och så har den här nya kraften. Dubbeltryck. Så lägger man alla bomber samtidigt. Han där måste vi ju dock släppa ut någonting. Spela Bubble Bubble på timmar igår. Där kan vi prata om musiken. När man dör en massa. Men jag tror att om jag piskar en bomb... Ja, jo. Är man snabbtänk så går nog det här vägen. Nej, varför gjorde jag så för? Jag tänkte jag skulle vara snabb där, men det var det. Du får spela Bubble Bubble på Gameboy istället, Ida. Det var massa bossar och grejer. Jag har inte bytt ut, jag har tagit bort några. Det tar ganska lång tid att sitta och byta ut sådana där, så det... Det tar väl på semestern eller någonting, Whisper. Men det funkar ju som så att... Lägger du 70 bits nu som var den gamla Dragon's Lair, då hoppar George in istället. Så den liksom... den ersätter... Det blir automatiska ersättningar på de som har försvunnit eller hur fan ska jag säga. Oj, nu la jag bort med den. Vi har släppt ut en fiende där uppe såg jag nu. Nej, precis. Det blir me George nu för pengarna. Jag hade släppt ut mumien där så det spelar ingen roll ändå. Jag tror aldrig man blir av med några power-ups, utan de är nog permanenta när man väl har fått dem. La la la. Det är väl nästan som legacy. Ja.
Den ska vi spränga där. Tjena Golle! Välkommen. Precis, den där stackars mumien måste vi typ släppa ut, känns det som. Om vi inte kan ta oss förbi han. Hade vi haft en mindre eld så kanske vi hade. Eftersom om vi gör så här. Nej, det kommer inte funka det heller. Spränger vi där så kommer det sprängas där. Nej, jag tror vi måste släppa ut den här mumien. Huvudsaken är ju att man har ganska så fritt runt om sig så att man kan fly. Sån där liksom. Den där kan vi springa. Jag har ju gått nedervägen där innan så därför så testar jag att gå den här vägen istället. Kommer vi släppa ut den här storfen? Huh! Nej, fan! Det är en diamant där nere också. Så, men nu vet vi vart alla fyra diamanter är i alla fall. Det går alltså inte att döda finerna på den här banan. Eller på den här världen. Det är som är grejen. Storfen till vänster där behöver jag aldrig släppa ut, som tur är. Nej, fan! Nu råkar jag släppa ut honom ändå. Nej, men nu bara kör. Nu är det bara hålla tummarna att finerna virrar bort sig. Jag tror att de inte riktigt fattar vart jag är om jag är för långt borta. Det känns som att de har hyfsat koll när de är i närheten. Så han såg nog inte mig där. Så konfirmar vi den där. Nej, vi missade den där. Den där. Så vet vi att det är en diamant där. Så det som kan hända nu är att den där storfinen kommer från vänster och vi måste springa in i vår egna bomb där. Men den sista diamanten är där uppe till höger. Och han kommer flyga ner där. Nej, han får gärna flyga. Ja, precis. Du. Leroy Jenkins, ja. Det gick ju bra. Till slut ändå. Vad låg på tallriken idag, slusk? Det går bra, vi har klarat av hela värld 3. 6 banor inklusive boss. Och halva värld 4 här nu. Vi tror, manualen påstår att det är 6 världar. Men när vi får se världskartan ser det nästan ut som att det är minst 7 i alla fall. Woop woop. Så varje värld här, slusk, bjuder på en liten twist. Det finns små grejer som gör att spelet inte spelas som ett normalt Bomberman-spel, eller ett traditionellt Bomberman-spel. Så här i pyramidvärlden så kan vi inte döda fiender. Om vi spränger fienderna så kan, då stunnar vi dem i någon sekund. Men vi måste faktiskt förstöra alla diamanter. Du ser en diamant där
strax under Mr. Bomberman. Och på tidigare banor har det varit pitfalls vi kunde ramla ner i på så sätt. Dö i helt enkelt. Det ligger en pizza med vegoskinka, tacokrydda, hackad jalapenos och vitlökssmörj. Inga fel. Det lät ju jävligt gott rent ut sagt. Därom en diamantjävel, det ser jag. Det var lite chansning där. Ingen kommer ihåg en fegis. Nu crowd-controllar vi den här storfen här en hel del, alltså. Ja, men det är precis... Förra världen hade en massa on-off-switchar. Så då var det lite pussel där, liksom, hur man skulle släppa ut... Eller inte släppa ut, hur man skulle trycka på switcharna i rätt ordning då, liksom. Jag skulle ana att det är två stycken såna här... diamanter kvar att förstöra på den här banan. Vi har inte lokaliserat dem än. Och fienderna verkar se oss när de är hyfsat nära oss. Som han där då, liksom. Men håller vi oss på ett bekvämt avstånd så verkar de inte riktigt se oss. Tjena grus! Full grus. Det är en switch kvar. Den bör ju vara här uppe någonstans. Där har vi den. Så nu kommer vi släppa ut han där. Och så kommer vi släppa ut han där. Och så får vi stänga till där. Och vi får stänga till där. Kära hjärtanes. Det var nära. Barana, da, da, na, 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 na. Nej, jag sa att det var full grus som full fart ungefär. Där har vi en kista. Aha, det där! Det var lite flax där, Resmed. Ja, du kunde inte låta bli. Det är helt okej, grus. Så jag såg att du hade instagrammat den fina stolen. Jag har faktiskt sett att lite utav min, jag vet inte vad det är för material i stolen, men jag har börjat släppt på ett ställe. Men den här stolen är ju 3 år gammal nu, så den är ju långt ifrån trasig, men jag blev förvånad när jag typ såhär, jaha, fy fan, jag släppte det i materialet här. Men det är ju några tusen timmar jag har suttit i den här stolen, så det känns ändå okej. Okej, vi ser 3 diamanter. Bild. ATM. Den där under, då måste vi släppa lös hand. Så vi kan nog komma åt den här. Utan att ställa, jo... Ja, precis, den kan vi komma. 10-10! Ja, jag har gubb sovit i den här stolen också. Ett flertal gånger, såklart. Vi väntar med den där diamanten så länge, där i mitten av banan. Ja, precis, för här ligger den till. Den kan vi spränga nu. 3 minuter kvar, det ska väl vara. Jag vill inte lägga för mycket bomber, för jag vill gärna förstå... Ja, precis. Så vi inte råkar... släppa ut några fiender i onödan. Man kan göra såna här fina bomber... svansar och grejer. Men eftersom att vi inte kan döda fienderna så är det lite riskabelt att... Låta dem löpa amok. Men det borde bara vara en diamant kvar här. Det bör vara den där. Så här med lite...
har vi lite tur här, lite snabba här nu. Det var den sista. Vart är utgången? Nej, den där. Är det boss nu eller? Jajamän. Tjena Stefan. Här kommer han. La mumie. Dubbeltryck på A så kan vi lägga bomblinan, den lärde vi oss efter förra världen. Väldigt praktisk. Men jag får tänka på att vi kan ju faktiskt ganska lätt. Fan! Den här bossen verkar ju dock inte ha något skydd. Många andra bossar har ju haft alltså flera sekunder vi inte kunnat skada dem på. Nej, den gör inte mer skada grus, men man får ju ut. Det kommer ju en väldigt stort område som kan smälla liksom utan att behöva lägga ut bomberna en och en. Så den är väldigt väldigt praktisk. Nej. Mördan. Det är lite halvsvettigt när det bara är en. Oh fuck. När det bara är en träff. Så, skärpning. Håll oss så långt borta som möjligt från bossen. Så att vi kan komma undan hans attack. Nu gick vi ner på 3 bomber, va? Ja, precis. Vi kunde lägga 4 förut. Så jag tror att varje game over straffar oss med en... att man blir av med en power-up. Så undra vad som händer om man dör jättemånga gånger på en boss. Åh, jävlar! Nej, nej, nej! Fan! Döda mumien, så dör igen! Han tar det lugnt, den här mumien, ja. Ah! Fan! Han skjuter i olika intervaller. Vad händer om vi liksom bara... Jag tänkte om man bara lägger den ner. Alltså jag tror nästan det är bättre att lägga manuella bomber så här. För man får ju liksom ett större spann på dem. För varannan bomb... blir ju liksom en dud när den sprängs i väggen. Här blir det ju max power. Ja, det här är inte. Oh! Ja, men grus. Då är frågan om vi går ner på 2 bomber här då. Ja, det gör vi. Åh, jävlar. Åh, nej, så bossarna blir alltså svårare och svårare ju mer man dör. Okej. Okay. The password, ass, ja. Nej! Wavebird hittar en receiver låda. Ah, nice. Ja, hoppas de funkar bra med bägge två. Gå ner på en bomb och en firepower. Den är ju inte lätt. För passwordet vi får har varit samma på hela världen. Så vill man komma hit med bättre bomber, då får man ju snällt spela om hela världen. Då har vi lärt oss hur det funkar. Och därför borde jag vara så långt borta från bossen hela tiden. Så att jag hinner reagera på hans skott. Som där var lite risky att gå. För hade han stoppat och skjutit där så... Alltså. Kill the undead. For now. Kan vara skönt att slippa sitta på golvet och spela GBA. Ja, precis. Jag har ju beställt såna där RapNet-adaptrar. Så jag spelar ju med SNES Mini-dosa. Både på GameCuben och på konsolen.
Som sagt, här har vi världskartan. Vi ska se här. Learned how to tackle. Den är ny. Såklart eftersom att vi fick den nu. Tackle the monsters while pressing the B button. Okej. Okay. Det är ju massa gånger och grejer där. Så att, återigen, vi är på värld 5 nu. Manualen har sagt att stage 6. Men jag tror det finns mer alltså. Jag tror att det finns mer än 6 världar. Blow up the tongue to continue ahead. Okej. Det är som små barriärer alltså. Vad är B för att tackla? Varför ska vi tackla finerna för? Vad står det i manualen? T. By running into enemies while using dash you can paralyze the enemies for a few seconds. Okej. Det låter ju väldigt spännande. Haha! Vilken jävla tunga. Skön setting här. Med kaktusarna och skallarna. Jag måste ju prova den här tacklingen direkt. Aha. Ja, men det tycker jag absolut att vi ska göra. Jag är fruktansvärt nöjd med dem. Det har vi pratat om flera gånger i Discorden. Sprängfyllt Vilda Västern-äventyr. Ja. Men vadå, kan vi gå in i fienden nu utan egentligen straffas? Det är ju... Det låter ju för bra för att vara sant. Så jag menar, då kan jag göra så där. Okej. Känns väldigt OP för stunden, men... Ja, elden där kan vi säkert inte springa in i den sån här dumt. Kanske ska använda den som någon sorts... Jag tänker inte prova på den här elden ifall det så det funkar. Jo, 8 är nog mycket stor... Stor chans att det är så. Time will tell, Reznor Head. Vi har inte bråttom någonstans som tur är. Det är det som är det bästa med de här spelen. Vi behöver aldrig klara av dem snabbt. Det är bara att njuta av dem. Skön musik här ju. Den passar in på temat på något sätt. Tjena Nalak! Hur står det till? Välkommen till Bomberman GB. Mycket trevligt Bomberman. Läget är bara bra. Är det varmt? Varmt och jävligt. Hos dig också. Det verkar vara temat över Sverige för stunden. Åh nej. 3 fiender kvar. Nice. Aha! Nej, jag har AC. Mycket fint. Tjena Arnold, välkommen. Det går bra här. Mycket bra Bomberman-spel. Varje värld bjuder på sin egna utmaning så att säga. Så förra världen kunde vi inte ens döda fienderna på, utan vi var tvungna att förstöra kristaller för att klara av banan. Och nu är det traditionella fiender här igen. Och det är istället för de här barriärerna som sätter käppar i hjulet för oss. Men hellre det än odödliga fiender. Hur står det till med dig?
Okej, okej. Han där, han vill ju följa efter oss. Nej, fuck. Åh, nej. Dåligt plan. Upp, upp. Bomber och granater, ja. Här är det piskor och Indiana Jones-hatt istället för bomber och granater. Barriärerna ser tunga ut, ja. Min sagt. Speedmouse. Prince of Persia går på tid, ja. Det är väldigt sant. Det upptäckte vi när vi fick köra... När vi körde det. Det var ju SN-märkte Gameboy-spelet. Så då fick vi börja om. Jag spelade jättemycket Prince of Persia till Super Nintendo när jag växte upp. Men jag hade faktiskt helt glömt bort det. Så vi kom väl igenom halva spelet uppskattningsvis innan vi blev permanent game over. Och fick snällt börja om från början. Var kan man få tag på den nu för tiden? Ja! Det får du kolla med Guelmin, men jag tror inte... Jag tror du måste få dem från Guelmin. Jag för mig att det inte finns uppe någonstans att ladda hem. Är du med i min Discord, Nallak? För där kan du få tag i Guelmin. Sen kan du säkert mejla han också om det är så. Men jag och han skriver på Discord PN då så. Han är inte främmande till konceptet. Ja. Jag har märkt att om man står här precis när han vill räcka ut tungan, då är det grönt. Men precis där, nu måste jag ju gärna. Ja, okay. Ja, hoppas Mr. Guelmin kan fixa det. Jag vet, han kanske har det på någon Dropbox eller sådär. Smidigt. Skulle behöva något att lyssna på. Ja, just det, i för sig, Nalla. Nu när Resnorhead säger det. Det borde ju finnas på iTunes i för sig när jag tänker efter. Nu tror jag att jag svarade som jag gjorde bara för jag vet att folk faktiskt har frågat efter att ladda hem dem. Men söker du på iTunes så kan du nog hitta det där. Om inte det är så att man måste ha någon sorts server själv där de ligger på. Kolla i diverse podcast-appar. Jag tänkte lite single-minded och tänkte att du kanske skulle ladda hem det. Liksom. Apparna är tomma. Ja, men då måste de nog ligga någonstans. Det har vi nog inte. Var det 2017? Ja, det är 3 år sedan vi slutade. 3,5 år sedan nästan. Ah, nej, finns den inte på de andra så är det svårt att tro att det finns på iTunes. Men jag vet att vi hade dem på iTunes. Vi kan alltså springa in i fienderna och tackla dem nu. Jag har inte vågat gjort det på eldfienderna än. Så länge jag håller ner i B-knappen så springer jag då. Oh, nej. Här kan man ju bli instängd. Och då är frågan, vad händer här? Ja, det där var ju snällt. Snällt. Snäll fiende! Placering. Fight fire with fire. Det är det vi gör just nu, alltså. Den här musiken låter Gargoyle's Quest. Ni som har spelat Gargoyle's Quest på både Game Boy och NES, visst fan är det Dragon's Quest eller Gargoyle's Quest vibbar i den här låten. Äckligt ansikte.
ännu äckligare tunga. Åh, Gargoyles Quest 1, alltså, det måste vara tillsammans med Castlevania 2, så måste det vara ett, en av de bästa speedrunsen jag lärt mig tack vare Tiny Tim, alltså. Gargoyles Quest var en fruktansvärt rolig speedrun att lära sig. Wesper, han har sin egen lilla app. Istället för Napster så är det Webster. Äckligt ansikte här. Tänk att den kommentaren Emil skulle spöka för alltid i streamen. Det var ingenting varken du eller jag trodde i den Final Fantasy 3-streamen att det skulle bli en staple. Vad är här det för en ansikte, Kim, hoppa du har? Ja, det var fan ett äckligt ansikte. Den såg illa ut på den lilla bilden, men det var ännu värre när man zoomade upp den. Oh, fan. Ibland uttrycker man sig en smula fel. Tur att både du och jag vet att det var med kärlek. För de som gillar Bomben så kan jag rekommendera ett spel som heter Bombslinger, som är på Switch. Bombslinger, det ska jag skriva upp och kolla upp vad det är för någonting. Bombslinger. Ja, just det! Kimapa, både jag och Rospiggen, kolla upp det här spelet som du snackade om. Som du körde på Steam. Jag tror det var Kimapa. Det här som var som blandning mellan typ Boxel och Link's Awakening. Det var på Early Access. Skulle det inte komma för nästa år eller vad det var? Jag provar aldrig. Jag kollade bara videos och screenshots, men det såg grymt ut. Okej. Ah, Darth Vader, we meet again. Alltid denna Darth Vader. Ska sätta käppar i hjulet. Ja, det får Rospiggen eller Kim Opa svara på. Jag kan även bläddra i mitt anteckningsblock här. Akura, ja precis, sök på Steam eller YouTube. Men alltså när man ser estetiken och gameplayet så förstår man. Det här är blandning mellan Boxel och Link's Awakening. 65-24. Vad taskigt att vi bara hade ett liv kvar där. Den här bossen ser faktiskt bökig ut. Hi Mo! Welcome to another Bomberman Gameboy stream. Ah, fuck! The bosses are actually quite fast in this game. And I don't really understand his hitbox. And the more okay, come on. Or can we only hit him when he... Oh, we can only hurt him when he's... When he doesn't move. Is that the thing? I think we will have to do like the other boss that we... It's just better to stay away from him. So this is me trying to stay away from him. Getting cornered! God damn it. And the more we die, the less power-ups we are getting. But what if we only...
place bombs in the middle line like that. Yeah, I think he actually has to stay 100% still to... Oh, yeah, I'm not gonna use that bomb power up anymore. It's too risky! Ah! No. Come on. Ah, goddammit. Sinneskummer, ja. Yeah, I remember you having problem with the final boss. But oh my god, this... It's kinda harsh that you get powered down when you take a continue. I understand the system. The game tells me if you wanna get here with full power-ups, you better not die during the boss. Just get good. Oh, come on. I'm so bad at this boss. Oh yeah, and he alright, he can shoot. I wonder if it's always the same. He walked right, then he walked left, and now he walks down. Is it the same pattern all the time, or is it an RNG? So if it's the same pattern, he will walk right this time. And now he will walk left. And now he will walk down. And now he will come up again. Oh my god, that was so close. And he will go right this time. No. And he will come left. Down there. Yeah. Looks like he got the same pattern going on. And he will turn right. And he will go left. Come down there. I think his attacks are random. But I think his movement is always the same. Nice, very nice. Very nice. Area 5 clear. And our next power up is Ride the Motor Bomber. Thank you, Al Greener. Allows you to move faster and also to jump over one block. Alright, let's read the manual, see if we get any more information there. Allows Bowman to jump over soft block. Alright. Sounds pretty cool. In the darkness, defeat all monsters within the time period. Alright. Blow up the can to see the light. Alright, so now we can... No. Alright, so we can jump over those things. And can we still tackle the enemies? Yeah. What the hell? Oh! That bomb icon shows that that... Alright. Okay. And...
så confused. Ja, tydligen Braxels. Det kommer nog vara rätt så bökigt med den här power up. Down. Så, vi utnyttjar de här 5 minuterna och plockar på oss ifall vi hittar någon power up. Och vilka flashback jag fick nu till när vi spelade, vad hette det? Bomber Kid Junior? Bomber Kid? Någonting i den stilen. När vi kom till slutet av spelet och sen hade slut på såna här facklor, ljus something something. Som gjorde att vi kunde inte klara av typ spelets näst sista bana eller någonting. Zelda Vigor, ja! Nu när du säger det. Jag trodde inte vi skulle köra runt på en motorcykel här när vi spelar Bomberman ikväll alltså. Nej, just det, den där var ingenting. Woo! Okej. Ja, där! Nice. Då kan vi lägga 2 bomber. Det var ju väldigt snällt när det var släckt, det var ju inte direkt ett gigantiskt problem, liksom att... Och speciellt återigen nu när vi kan tackla finerna, det... Ja, musiken har varit bra. Det var väl den här... pyramidbanan som var en smula enformig till och från. Men det här upplägget med mörkret verkar ju mycket snällare än... exempelvis där vi inte kunde döda finerna. Nu är det bara att köra på här. Så gillar jag boxerlådorna också som är blocken vi spränger. Hoppande vampyrparaplyer, ja. Ja, jag, så fort jag såg han så trodde jag det var en stor fricka. Såg du tjockstorpen förut där? Var inte musiken lite sådär i början? Jag minns inte musiken i början av spelet faktiskt. Så det som är grejen är att både Retron Comic Dude och Mo har sagt att slutet av spelet är frustration. Och när vi vet om det här systemet att man måste... Och ju mer man dör på bossen, desto mer power-ups blir den av er. Så när man kommer till en riktig bökig boss, alltså exempelvis slutbossen då. Då kanske vi måste köra om liksom de sista banorna för att få power-ups tillbaka. Det känns som den låten borde vara lite mer... början på äventyret glad, så att säga. Den här man hör på musiken att vi är lite längre in i spelet här, liksom. Vi vet inte heller. Vi vet inte alls. Manualen skriver om 6 världar, men världskartan ser ut att vara mycket större än 6 världar. Nej, jag gillar dem där. De har samma ögon som de här paraflaxerna har. Så man får inte riktigt se vad det är för finer när man... ser i mörkret. Bam, bam.
fan. Vi behöver en bomb till för att maxa bomberna. Så den tar vi mer än gärna. Man ser ju även när det droppar en power-up. För det kommer en sån här silhuett efter den liksom. Bam. Bara. Där har vi den. Nice. Maxade bomber. Ja, och att vi kan tackla fienderna också. Det är en jättestark power-up. Tyckte det var lite halvt OP i början med piskan liksom. För nu är det bara att hoppa in där så lägga en bomb, dra. Tack och godnatt. Na, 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 na. Nu vill jag nog möta motstånd sen som räcker och blir över. Så vi... Nej! Oh fuck! Bomben fel, men det gick att lösa. Dan, daran, dan. Buff. Pampa, bara, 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 pam, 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 6-5. Åh nej, jag fattar inte vad som hände. Det var ett item. Jag bara, va? Blev den, kom den tillbaka den där vi sprängde bort? Tror att detta, nej, det tror inte Rickard. Det här var värd 5, va? Manualen snackar om värd 6, men... jag tror inte värd 6 i sista. En fin kvar någonstans. Okej, vad har vi här? Okej, så han hoppar och härjar. Han skjuter när han hoppar. Så det här är nog som de flesta andra bossar. Håll på avstånd. Fick ett brev med handskriven adress idag. Sånt är alltid spännande. Visa folk från Jehovas vittnen som beklagar att de inte kommer att knacka på grund av social distans. Ja, det var ju... Det var ju synd att det inte var lika fint som du trodde då. Susan dör! Hoppas att du har med ett snuskigt brev där och inte någonting annat att göra, Susan.
Annars är det ganska allvarligt. Uppsätts i boss. Okej, okay, så vi måste verkligen tajma bomberna när han... Oh, fan. Aha! Jag funderade på det förut om den här... Om vår catch a ride var en träff. Och det var den. Undrar om det är någonting vi bara får använda i en värld eller någonting alltså. Oh, fuck. Nej. Hur kan vi komma till... Nu ska vi se. 3260. Hur kan vi komma till bossen? Nu blev vi av med power-ups igen här alltså. Ja, vi måste tajma att när han landar. Okej, nu har jag det här. Tjena, kassettband kommer in och läser den roligaste kommentaren på länge. Ja, den var bra, kassettband. God afton, välkommen kassettband. Hur står det till i värmen? Ja, precis. Åh! Oh! Oj, ursäkta. Det är dramatiska bossar här alltså. Nej, fan han. Han lyckas precis hoppa undan den alltså. En, två, hopp. Varför tajmar jag så dåligt för? Here goes drama again. Frågan är en slusk. Kände samma sorg. Han var ju tvungen att dela med sig av den dramatiska upplevelsen i chatten. Yeah! Slusk, tack för 101 bits. Enna! Vi träffade. Ah, Susanne är lite fundersam alltså. Och hej Susanne förresten också, du... Du kom in och skrev att du höll på att dö och sen glömde jag bort att säga hej helt enkelt. Han hoppar ju alltid efter mig, så jag vill ju ändå hålla mig i närheten av bomberna. Bombera. Där, nej, inte perfekt. Det är bara att lurka på hur mycket du vill. Har du hjälp med dotter och hennes kille att sätta upp tapetväv i huset? Det är en perfekt grej att ringa in farsan till alltså. Det känner jag. Ett antiflammatoriskt läkemedel, antiinflammatoriskt har nyligen visat sig hjälpa väldigt bra att hantera autoimmuna reaktioner som organismen insjuknar. Ah. Det är ju fantastiska nyheter. Hoppas att de har forskat tillräckligt på det så att det är en tillfällig grej de bara spottar ut. Men det låter ju goda nyheter på politiken. Area, ja just det, men just det. Fan, när du sa förut Rickard att det var sista världen så trodde jag vi var på värld 5. Area 6. Tvärdöd. Så att vi fick ingen ny kraft, eller vad betyder det där? Jag ska hämta vatten! Be right back! Hämta lite vatten allihopa, det är väldigt varmt. We'll be right back.
Tjena surdeg. Välkommen. Bitbossen, ja, Jonsson slog jävligt hårt på kassettband där, det är en sak som är säker. Jag ska testa en snabb grej där om vi kan få den där och... Sådär. Jonsson går segrande ur kaoset. Tack för Toa Vattenbitsen, Kassettbandslusk, Jonsson, Rickard Nallack, Otsmackan, Weird Wolf. Skål på er och välkomna till Chattdraken Jonsson efter den fejden. Game Boy Land, thank you for that follow and thank you for that host. Welcome to another Game Boy stream. Game number 252. Bomberman GB. What a game, what a game. Underbara, underbara stormmäss i chatten där. Mode A, Jungle Rap. Warp from shrine to shrine and turn off the switch. Alright. Put the obstructing blocks in and defeat all the monsters. Okej. Okay. Area 7-1. Så vi har alltså noll koll på hur mycket... Hur många såna här... världar det är i det här spelet. Men... väldigt få Game Boy grön den här världen var. Fantastiskt användande av... Game Boyens... Super Game Boyens. Nu ska vi se, vi har bara... Nej, vi tar det först. Var det inte aliens på Area 5-1? Var det det? Jag minns inte. Men det var ju nice musik här igen. Det här kan ju bli rörigt alltså. Spio snorgrön. Braxes favoritfärger. Jaha, area 51. Jag skyller på värmen alltså. Det är det enda jag kan göra. Ja, just det. Jag hade kunnat hoppa över palmen där. All right. Här så kommer vi inte vidare på grund av det där. Okej, och där är det stopp också. Okej. Så om vi går tillbaka kommer det nog vara öppet. Ja, precis. Var det någon som började spela Persona 4 Golden på Steam i helgen för övrigt? En fruktansvärt trevlig överraskning eftersom att Golden Finn är väl PS Vita exklusivt. Vanliga Persona 2 finns ju på PlayStation 2 såklart. Men det känns som någonting man borde få tag i. Och det verkar ju vara mer än hälften så många speltimmar på det som är Persona 5 Royal. Spela gamla spel, ja. Jag startade med spelen på sin tid att spela. Jag tänker inte köpa det just nu, för jag vet att jag inte har tid att spela. Men i höst kanske hos man kan. Det här var nice. Sen är jag ju fruktansvärt sugen på Xenoblade Chronicles på Switchen också, såklart. Den tar man gärna tag i. Vad var det stod? Jag läste någon artikel om att det var 95 000 sidequests i det spelet. 95 000 sidequests. Det var typ så här 93% sidequests eller om det var 97% sidequests eller någonting.
Vad spelar du off-stream nu för tiden? Det är bara Animal Crossing just nu, tror jag, Maxterion. Ja. Mycket handlar ju om att det mesta är ju nedpackat i och med flytten återigen. Eller jag har spelat mycket, mycket Hearthstone Battlegrounds. En kompis har kört det, så jag spelade jättemycket Hearthstone förra och förra året, det vanliga. Men nu kom ju det här Battlegrounds för någon månad sedan. Det är faktiskt jättebra tidsfördrift. Varför inte 100 000? Eller en miljon, eller hur mycket? Själv om Maxterion, vad rullar hemma i konsolerna? Eller PC? Det där spelet idag, får se om jag är klar till att spela zombie, men inte zombiespel som kommer. Vilket var det då? Aha. Tänker du på Last of Us 2? Spelen ser med Chronicles Wii U gjorde det långt från Final Quest. Det tog 110 timmar. Ja, ah, precis. Det är lite Outer-chess-grejer. Jag spelar orimligt mycket Battlegrounds. Ja, men det är fan bra alltså. Det är inget dumt alls. Battlegrounds. Vi måste hitta någon. Ja, jag brukar vara nöjd efter 2-3 matcher för stunden liksom, där då brukar jag inte spela mer. Aha, en kiwifågel! Det är, vet du, inte varje dag man stöter på en kiwifågel i ett spel alltså. Så, nej, jag har aldrig spelat Persona Arena, det är fighting-spel det va. Jag har inte kört de här dansspelen heller, men de ska vara bra. Nej, fan, åk ner! Haha, det där var nära. Okej. Kan vi nå exit nu, eller? Ja, precis. Fighting-spel. Det var Bomberman som utrotade kiwifågeln. Ja, ah, men det är här vi ska gå. Vi kan spränga dem här ifall det är power-ups. Jag tror inte att det kommer vara den. Area 7-3. Här, kolla, en finns det hopp. En finns det... Kivfåglar. Den här världen ger mig väldigt... Väldigt stor déjà vu-upplevelse, alltså. Undrar om det var vanliga Dynablaster som hade det här upplägget med... Att man skulle bomba de här... Eller man skulle gå i de här portalerna. För det är inte den grafiska stilen jag tänker på, utan det är något annat. Ja, nej, just det. Du, det fanns fågelskådan har talat. De är väl säkerligen fridlysta i alla fall. Rickard. Vad har du här nu då? Vad fan? Mycket obehaglig bild, Emil. Mycket obehaglig bild. Kiwifrukten är inte heller utrotad. Ibland är fan kiwi det godaste som finns, och ibland är kiwi det tråkigaste som finns alltså. Jag kan inte bestämma mig om jag avgudar eller... Eller... Tycker jag att den är ganska medfiktig. Tjena Mad Pingu, tack för bitsen. Det står bra till, det är varmt. Så vi kör en liten vattenpaus här precis. Precis. Bitbossen verkar vara buggad för i afton, så Jonsson har tagit fram stora skölden och det går inte att skada han ikväll, ser ut som.
så kan det bli då. Right, nu har vi fått bort block någonstans. Vi har 3 minuter kvar på oss att re ut den här skiten. Och vi har 2 fiender kvar. Vi har nog inte varit i den här. Där. Så vi sticker ner i. Så kanske vi hittar en fin. Oh, där hade vi visst varit. Där kommer från början. Längst ner till höger verkar det finast fiender. Och där till vänster, all right? Där har vi en switch. Ja, men bra. Då får vi hand om Lakivi-fågel. Och i och med att vi sprängde den knappen där så borde gången till den sista fienden ha öppnats. Ja, det gjorde den. Han kanske gjorde det förut. Snabb som tusan, vet du. Slusk. Så där, 2 minuter på att hitta exit, det ska jag lyckas med. Det här kan vara det godaste vattnet jag druckit i år, alltså. Så varmt var det. Men så varmt är det. Ba-da-na-na-na-na-na-na. Bam-bam-bam-bam-bam-bam-bam-bam. Okej, okay. Utgången är stängd där med någon sorts block. Tjena Tippex. Hur står det till? Bam-bam-bam-shabab-bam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 . Och där är det också stängt. Då är det bara den där gången där vi får åka. Nej, vi kan åka den också. Okay. Noclip går genom tvn till dig. Fan, det är en massa jävla datafuskar nu. Det är varmt, ja. Det är fruktansvärt varmt. Det där regnet som kom förut, det känns som det nästan blir värre för att det blir fuktigt liksom. Jag blev jätteglad när det började regna, men jag tror nästan inte det gynnade värmen alls. Alltså. Vi har sprängt en knapp än så länge. 17 grader låter fantastiskt. Oskar är inte bra, då kan man inte streama, vet du. Det känns inte värt att chansa. Tårar ett bra utan fönstret, men jädra vad tjock luften flyr. Ja, jag vet inte om det regnar här fortfarande. Närheten av oss. Vad har vi kvar? Vi har 3 fiender kvar. Där har vi en. Två fiender kvar. Dead end. Vi kan bara åka där. Vi har ju förmodligen öppnat en jäkla massa gånger här nu. Den kunde vi åka in i förut. Den kunde vi åka in i förut. Här har vi släppt ut en fiende. En fiende kvar och exit där. Ja, men då så. Done is done. Åh nej! Fan vad klantigt. Undrar om vi får tillbaka mottrycken. När man kör en ny bana. 7-5. Nej, man får inte tillbaka motorcykeln förrän man dör, alltså. Eller undrar man... Okej.
Okej, en hydda går in i. Fyra fiender och där är det stopp. Alltså måste vi gå in i hyddan. Där är det stopp. Så jag har ingen större val än att springa ner oss där. Alltså de där fienderna känns inte Bomberman, jag vet inte varför. Där är det stängt också. Förmodligen kommer det ligga switchar hela vägen här nu då. Ah, det är kiwifåglar, ja. Garanterat. Det jag saknar i det här spelet är ju den tidsinställda bomben. För den känns ju ändå som att den brukar vara med i Bomberman-spel. Men återigen, vi får ju springa in i finarna och tackla dem sen. Värd 4 eller någonting. Så det har varit väldigt, väldigt snabbt. Kommer vi tillbaka till början? Nej, det är inte riktigt. Tackle that kiwi! En fiende kvar. Jag tänkte på den förut också, Rickard, när vi snackade om kiwifåglar. Jag antar att det kommer öppna sig där. Nej, det gjorde det inte. Na-na-na-na-na-na-na. Den har vi sprängt. Ja, precis där är det fortfarande. Vart har vi... Vart... Ja, okej, här har vi utgången. Ja, men den här fick vi inte gå i... Jo, här var det ju väl. Tre och en halv minut kvar. Ja, här var han. Ja, men exit! Ja, där är vi exit. Very nice. Här kommer han, Ooga Booga, från Crash Bandicoot. Okej. Han slänger Shadowgate Fuckler på oss alltså. Kan andas eld. Han skakar frenetiskt. Tänk om jag hade varit kvar på motorcykeln här. Då hade vi kunnat få den träff. Nej! Okej. Okay. Försök aldrig gå under han med andra ord. Han ladies glasses på sig. Okej, så han är halvt livsfarlig att gå under. Ja, musiken har varit bra i spelet överlag också. Spelet är bra. Också. Hittills har jag inget direkt att klaga på. Jag har hört rykten om att slutbossen ska vara hemsk. Och jävlar, nu blir vi träffade där. Kiwi Craze finns på Spotify. Nej! Fan, jag tänkte inte på att bomben skulle gå så långt. Jävla skit. Ja, vi har ett liv kvar med max
när vi börjar ta continuous och bli av med våra power-ups. Det är ju livsfarligt att gå under den. Åh, just det! Just det, vi får lov att hoppa över de här med motorcykeln. Fan! Där blir vi av med motorcykeln. Dessa rykten, ja. Se om det finns en sanning i det. Åh nej. Jag vet inte om det är smartare att lägga bomber som inte kedja exploderar på den här. För att öka oddsen att... Oj, jävlar! Nu går inte alls som planerat. Öka oddsen och träffa. Nej, miss! Är det möjligt ens? Kedjebomba. Skitsamma. If it ain't broke, why fix it? Nästan vi skulle få en dubbelträff där. Woohoo! Aha! Nej! Hur fan var det miss? Nu är han närgången här alltså. Nu tycker han om oss. Den bossen gillar jag. Bra design. Tjena Kellogs! Välkommen, det går bra. Värld 7 av vi har ingen aning. Klart. Boom baby! Ja, man får bara träffa dem när de står still, bossarna Tippex. Det verkar aldrig som man får träffa bossarna när de faktiskt rör på sig. Kepow, vi läser i manualen vad den där dubbelbomben. Bomberman is already carrying all items from the start. Aha! All right. Det var det här vi funderade på. Vad händer om vi börjar dö en jävla massa på exempelvis en slutboss? Men nu är vi alltså maxade från starten. Det kan nog mycket väl vara en boss rush här, ja. Frågan är om bana... Ja. Det är Rickards moster här, vet du, med sina kameleontögon. Jag får lägga mer än 4 bomber. 1, 2, 3, 4, 5. Det här var ju jävligt dumt att stå. Ja, 6 bomber får jag lägga. Ja, just det. Och den här... För många bomber kan gå illa, ja. Gammalt Bomberman-ordstrå. Björn Revanche säger när det dyker upp någon ful boss i Probotector. Det är min moster, ja. Ja, Max, vi är ju fullmaxade nu i styrkan. Vi behöver inte samla power-ups. Helt enkelt rosbyggen. Vilket kommer underlätta, för då... Det jag satt och snackade om förut, att man kanske...
Och spela om massa banor, det behöver man inte riktigt tänka på längre då. Så den här power-upen är ju trevlig. Ja, besegra de här bossarna med en bomb och en styrka fire. Den är nog bökig. Men nu är vi på noll liv, så att dör vi så är jag ju helt säker på att vi får börja om på den första bossen igen. Han här tittar ju fram ibland. Det var någon tidsintervall på det. Så den här killen vill bara ha lite is i magen på och lägga bomberna ganska så sent. Oj jävlar, det kommer han inte bli träffad. Men hans minion dog i alla fall. Så om, den här bossen kan ju tiden vara en faktor på. Jag tror absolut inte att vi kommer få time over på den. Men kommer man i en dålig rytm här, så kan det ju bli svårt att skada han. Ingen aning om bossarna tål lika mycket eller om de tål mer och mer. Haha, is i magen när bossen ser ut som en igel. No pun intended på den alltså. Fan att vi är på noll liv, det är jävligt irriterande. Hur var det vi tog han här då? Just det, ja. Fy faro, säger Jimmy. Hans skott var lite förrädiskt snabba. Och nu kommer spindeln som körde samma mönster hela tiden. Eller spindeln, det var ju Darth Vader. Så gick han höger nu. Han kan stoppa och skjuta när han känner för det. Och så gick han vänster. Och så gick han nedåt. Det var lite risky. Risky business. Han ser så chill ut den här bossen. Och så hade vi den här typen, ja. Han hoppade två. Det underlättar ju när vi har max power till våran fördel liksom. Det som gjorde bossarna väldigt kluriga var ju att man blev sakta men säkert svagare mot dem. Ugh.
Sen säger jag inte att de är lätta på något sätt, men jag säger att spelet har gett oss lite mera ja, oddsen på vår sida. Fan, han har så jävla tur ibland. Han hoppar precis när smällen kommer. Yo, Belthic! Welcome, Belthic! Thank you for that resub. Hope your day is going alright. I guess that Minnesota is having a heat wave as well. No! God damn it! God damn it! 5472. Oh! Oh, we actually get to. Alright. I got so surprised that we got to continue at the same bus. I was 100% sure we were going back to the first boss in the boss rush. That was really, really. Swing by to say hello before I go to lunch. Saw you were dropping bombs. Yeah, that's right. Thank you for stopping by, Belthic, and thank you for the resub once again. Having anything good for lunch? I read that you're eating a lot of vegetarian food nowadays. Me and Emily are trying to eat vegetarian when the opportunity rises as well. Lunch, thought you switched to Swedish time. Dags för bästa tilltugget, säger Traxan. Popcorn. Ja, jag var nästan sugen på att sätta igång lite popcorn igår kväll när Emily streamade Deadly Premonition där. Men sen var jag för lat för att öppna påsen. Slänga in den i mikron 2-3 minuter. Sitter man bekvämt i en stol så gör man det. So is this Bomberman or the Blue Bomber game? Well, it's not a Mega Man game, Belthic, that's for sure. Yeah, doing some noodles and veggies, nothing too crazy. Yeah, noodles and veggies aren't bad at all. If you have some kind of flavorful, like sauce or something, that can be really, really good. Mick, ja, vi har faktiskt bägge åk hemma. Kassettband, ja. Jag är så glad att jag har fått veta att kassettband, och jag tycker att popcorn är det tråkigaste som finns. Alltså. Jag vet inte varför, jag blir bara så glad när jag hör föraktet mot popcornen. Jag avskyr ju senap, så det finns ju verkligen någonting som alla avskyr. Ostropar Emily från vardagsrummet. Varför gör jag så här för? Du poppar. Ja, det är du kör dem. Bomberman på Switch kul. Inte det som hette Bomberman R, tror jag, Rickard. Det skulle nog inte. Jag vet inte. För mig att det var något som var lite muppigt med det spelet, men Techbox har kört det, om det är det som heter Bomberman R. Yes! Salta pinnar i ass, medan Al Greenery, ah! Al Greenery tycker det är skitknäckten, ja. Alltså, salta pinnar är ju verkligen den där, ja, men jag kan väl ta några för att det finns inget annat. Det är ju billigt och så, men det är. Yeah, no, I'm out. It's fine, Mo. Thanks for stopping by. Have a great rest of your evening. Ja, men tjena förresten, Bell. Eller Belthic. Tjenare Belysning. Kommer in personer med nästan samma namn. Och ibland även färg, då blir man förvirrad alltså. Hur står det till Belysning?
Oh, you meant in Flipple. Alright, alright. What level did you reach? As furthest. But yeah, Flipple. If that game had the password for like every fifth level or something, that would have been an entirely different game. Level 9 out of 50, yeah. Kvällens sista mugg med kaffe. Ja, jag har bryggt några laddningar i nya lägenheten nu, vet du. Techbox när man har varit där och grejat på helgen. Det var riktigt fint att sätta på balkongen och njuta av nybryggt kaffe. Jag har kvar snabbkaffet som du tipsade om här hemma. I did come to level 30. Yeah. Some stages are ultra hard to beat, not same. Oh yeah. Okay. Mo wrote something about that the game is RNG. Nej, Tipix, vi flyttar. Vi flyttar från stan. Vi har letat ny lägenhet ganska länge ju, så nu en typ tag i. Har eller skal? Flyttlasset går i månadsskiftet. Ja, jag käkar folkkorv idag, Rickard. Det var fint. Fint som snus. Jag blev av med motorcykeln. Den här bossen är ju bökig, alltså. Sen fan. Ja, vi flyttar från stan. Helt korrekt. Yeah, I plan some short game first so I can get Pokemon! Sounds like a great plan. Ah, come on. You should try that Jurassic Park game I played, Mo. Lost World. It was super cool. I really enjoyed that game. It was like the Jungle Book. But you didn't have to reach the exit when you found all the collectibles. And you got a compass as well. I really enjoyed that game. Password on every stage. Garpiton. Tipex. So... Stanna ju kvar i... Finns ingen mikro tillgång idag. Men jag var snål och körde pasta med köttfärssås kall vid bord på Willys förbutik. Ja, nöden har ingen lag, Rickard. Apropå en vek lunch, Rickard, för jag kanske då påstått att det där var. Fan, vi får ju löning nu på jobbet på torsdag, dagen för midsommarafton. Är det någon vanligt koncept i Sverige, eller att företag betalar ut? Alltså jag förstår ju om det hade varit den 25:e runt midsommarhelgen liksom. Jag var väldigt förvånad att vi skulle få lönen nu på torsdag. Ja. Då måste man ju hålla i den längre. Du lyxar till min Power King. Min lunchlåda var varm på sidorna och kall i mitten. Då får du beva runt i den och sen mikra en minut till. Tack för bitsen också Emil. Jag var väldigt förvånad att det var 18. Men då är det nog samma för dig också, Micke. För det är ju samma på jul brukar de väl betala ut lönen också. Innan julafton liksom. Julafton är vanlig att få lönen för. Ja, precis, belysning. Men midsommarafton... Nej, precis.
Ja, jag hade förstått om det hade varit 25 på exempelvis måndagen efter midsommar. Att de typ såhär, nej men vad fan, ni kan lika gärna ta lönen nu liksom. Det är... Men nu är 25, ja det är ju lönen en vecka för tidigt liksom. Ja, julskicka nummer 3, ja precis, precis. Tipex, det är knappt 2 mil Västernstad. Så det är ju ohyggligt nära. Ingen av oss byter jobb eller plugg eller sådär liksom, utan det är bara en nytt ställe att bo på. Mycket, mycket lugnare, mycket tystare. Mycket, mycket billigare, större lägenhet och mycket billigare lägenhet. Det är nästan löjligt. Ah! Ja, ah, och natur. Vi kan ha öppet balkongdörren. Utan att få in avgaser och annat i lägenheten. För ni bodde ut mot Gustav Vigolfen, va? Om inte jag minns fel. Väldigt, väldigt grovt höftat område. Utan att bilen som spelade. Eller hur, Emily? Emily kommer sakna det, förstår jag. Ah, fan! Ikeby Alm. Ja, okej. Nej, då var jag fel ute. Då var jag fel ute. Fan, det var där borta, men Almby har ju gått. Ja, Emily kan bli en smula upprörd när det kommer till bilar som kör och härjar med hög musik. Rage twittrat ett antal gånger. Alltså fan, jag... Rest in red. Jag kanske har sett någon med en sån här arg, upprörd tweet av Emily. Dö då, bossjävel. Ska det vara så svårt att dö? Tack. Svår. Ja, jag gillar inte. Han har ju väldigt, väldigt mycket invis frames liksom. Okej, nu kommer vi till han igen, vet du. Ugga bugga maska. Tjena Mike Mu, tack för Animal Crossing in-game items, eller recept. Hoppas allt gick bra med din longstream idag, Mike Mu. Vad är det för typ av musik som spelas? Det enda du hör är dunk, Braxels. Du vet hur de är, baslådorna. Jag hörde någon snacka om salta pinnar. Är det fortfarande folk som köper det? Frågar Susanne. Och fel musik, säger Emily. Spelar du Kona med spel igen? Nej, det är väl... Eller tänker du på att de har köpt halsen, eller? Eller att de äger rättigheterna till deras spel, eller vad man nu säger. Ja, den där har faktiskt flera personer skickat till mig, Might Mu. Av den enkla anledningen som du skrev i brevet på Animal Crossing att den är ju klockren för en tipp alltså. Min soptipp på Animal Crossing nu är ju den är ju alltså fan den börjar nog närma sig 90% klar alltså. Jag har redan haft lite folk på besök. Som
kollat. Så snart får jag köra en helg där tippen är öppen för allmänheten. Det finns ju tivoliavdelning och mat och allting. Så det är bara att komma förbi. Jag skriver i Discord när det är dags liksom. Planer på att visa upp den offentligt. Jag vet inte, det skulle jag vilja göra i någon specialstream. Och de helgerna finns inte för stunden, jag vet flytten. Men vi får se, vi har ju den så kallade heltidsveckan där i början av juli. Som med största sannolikhet blir av. Man skulle kunna avrunda hela den veckan med, om man klarar av ett spel på en bra tid eller sådär. Ever slip a rage tweets. Nu har öppnat tanen på 100. Den är fågelklipper. Ja, det är helt okej. Helt okej. Nej, det är inte jättemånga som har varit på besök där hos byn. Inte ens när jag hade den lilla tippen. För jag hade den lilla tippen en ganska kort period innan, och då insåg jag ganska snabbt att jag skulle bygga en stor sop. Nej, fan vad klantigt! Jävla skit. Ja, det spelar ingen roll. Varje gång du säger heltidsveckan tänker jag intensivt på medeltidsveckan, undrar jag. Jaha. Ja, nej. Vi ska inte dit. Du kan vara lugn belysning. Men. Skön tanke. Glassbilen på väg. Glassbåten. När blir Allas Legacy stream? Sensommaren, Mightmare. Av två enkla anledningar. Anledning nummer ett är flytten såklart. Vi har inga helger. Vi har helt enkelt inte tid att sitta och streama på helgerna. Vi har jättemycket att fixa innan flyttfirman kommer. Och för det andra så är det väldigt många i chatten som vill uppleva spelet blind först. Snackade vi om förra veckan. Så därför kommer Alvas Legacy streamas när väldigt många redan har spelat det. Och jag har snackat med Mikael, speldesignern, om det är okej att sitta och prata om buggar och annat i spelet. Och, så som vi har upptäckt i betan. Jag tror jag såg att jag hade kört betan i 60 timmar. Och jag skickade in nästan 200 felrapporter. Det har han sagt var helt okej att sitta och prata om konstiga buggar och grejer och sådär. Lägenhet, PS2 Junkie. Det sa vi förra veckan. Enda anledningen till att jag skulle flytta till hus, eller ta emot ett hus, det är om jag skulle få det, för då skulle jag sälja det. Det skulle vara fint. Lite cash på kontot. Jag skulle inte vilja bo i hus. Jag är inte den typen av människa. Och inte Emily heller för den delen. Jag svarade för sent på namnetiketten, så nu får jag inte mitt namn i spelet. Nej! Typiskt. Kommer du vänta genomspelningen tills du ska streama? Nej, jag kommer inte spela spelet när jag är Rospiggen förrän den streamen. Jag har i stort sett spelat igenom spelet 10 gånger redan kanske. Men jag har inte mött slutbossen än. Så jag har sett fram till slutbossen flera gånger. Ja, den sista betan som spelades var, då fanns till och med slutbossen med. Men Micke sa till mig att inte köra slutbossen om jag inte ville. För det behövdes inte. Så jag gick i stort sett in och kollade så han spånade bara. Yo legs! Put Mo and I to shame. Did you both play this game? I know Mo had a lot of trouble with the last boss.
Tror du det passar bra som husägare att sitta lite halvpackad på altan och skälla på robotkrossklipparen som inte sköter sig? Ja, det låter ju fint alltså, Speedmans. Du säljer ju in husägare som någonting fantastiskt. Och sen helt plötsligt så ska man sätta upp en tavla. Den här, oj kolla Emily, den här tavlan var ju fin. Ska vi sätta upp den på den här väggen tror du? Aha, där gick vattenledningen. Det var ju roligt. Det blir inga fina tavlor längre i vardagsrummet här. If you're not bopping Mo, why even play Game Boy games? How long did Mo play this for? Ah, come on, that was it. Då får du skälla, ah, det är vattenledningens fel. Ljuden av mobilen någonting. Jag har spelat en del av beta men har fan inte hittat mitt monster än. Då blir det, ah, jag har stött på ditt monster Helland. For both the last boss alone took us as long as the entire rest of the game combined. Oh, so the final boss could take more than 3 hours from here. Holy crap. Ja, Speedmas, han har koll på husägare personerna. 4 hours 44 minutes for me in total. Oh damn, then you were faster than me during this. Vattenledningen var vägen med tavlan, en jävla skit. Hatar den hände. Jag längtar med någon annan till vi har köpt hus, säger Malin. När vi har köpt hus får du och Emily komma och dricka öl och skälla på våran robotgräsklippare. Ja, tack Malin. Det gör vi mer än gärna. Emily kan rage-tweeta lite om den här robotgräsklipparen. Hur den spelar för hög musik på gräsmattan när vi försöker dricka lite god öl. Vad glad jag var att du hörde det där, Emily. Jag tänkte att... tänk om hon sitter och kollar på någon YouTube-grej precis och missar. Ja, men dör hon någon gång då. Nej! Det har gått så bra. Ja, du skriver kursvärderingen. Där har vi han. Nej, jag trodde fan han skulle dö där. Där kommer han stå skyddad. Ja, där dog han. Nej, vi har inte spelat på säkert 2 år nu, Tipex, jag vet inte. Inget som vi lägger tid på, tyvärr. Limus limmar fast en Bluetooth-högtalare. Precis på en robotklädsklippare. Fantastiskt. Värsta med vår hus är tysterna som är irriterade över syrsorna. Ja, we are the robots. Glassbåtar inhandlade. En klassisk smak, Rickard. Eller hur körde du lakris? Lakrishistorian. Okej, så när kan vi skada den här jäveln då? Är den han står still? So I take it that we can only hurt this boss when I actually stand still. And we have to predict, all right. So there's like a time. Vanlig sylt och choklad. Gött med klassiker. All right, so it's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. He stops before I count to 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. That seems like a, it seems like it's like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeah.
8. Ja, just det. Och I haven't played Wario Blast. Cool, it's a better game. It's on my list as well. It kinda goes like a full circle. The only bomb that matters is it's actually that middle row bomb. Oh. It's more standard than these actual levels, but at least the boss fights aren't dumb. Because you get to choose if you want to play Wario or Bomberman there, right? It's like a character select screen or something. I was really worried about, like, the boss are deeper in this game. Cause every time we got the game over... Alright, what's happening now? I'm gonna continue talking a bit. What's happening? So I take it we can only hurt... the light one? Yeah, this boss seems like a lot of bullshit. Nu är det 24 minuter på att klara resten. Plus it has Wario, so it makes a better game, yeah. I guess they went with Wario, because he's more popular. Oh, instead of, yeah. Oh, fuck, why did I... Whatever. Right, so phase one of phase one is under control. That's one hit. No. That's two hits. Hits. Fuck. Four hits. Ah! I think it's best to go, like, up and down. And for the second loop, we stay down here. Ja, jag hör den nu när du säger det, Rickard. Det är någon Shovel Knight slinga där helt klart. I think it's easier to avoid him up here. And now we stay here. I could imagine this. Oh, fuck. It kind of feels... this is the way to do it. Could that be the last hit for phase one, phase one? No? Yes. Alright, so what did these guys do? Alright, right. I got it. I forgot that I actually shoot at you. Oh, this boss is so mean. We kinda need the motorcycle for this. So we can jump. Alright, we got it. Huh, fuck. Should be happy that the game actually gave us the motorcycle though. So we can take an extra hit. Huh!
Yeah, I'm glad I found this pattern. How the hell does this face? Oh, so he can shoot at the... Oh my god, that's so mean. So we gotta be careful so we don't... Yeah, we have to be able to move. In two spaces. Oh, that was so close. Oh! Yeah, we're getting some kind of strat. Nej! Fan, den bomben var för tidig. Jävla skit. Ja, det gick bra ändå. Undrar om man hinner bomba han två gånger där om man tajmar den bomben bra. Finns ingen anledning att inte prova. Okej. Så det är viktigt att ha de här två. De verkar ju aldrig vilja åka ner här. Så lägger man två bomber där och har det här att röra sig på. Åh nej, där ska vi stå. Så länge man är beredd på skotten hela tiden. Ja, nu har jag lite fel där, men det är bra. Jag vill egentligen ha mer än de där två rutorna bara. Jag har kommit ur fas här. Fan, jag ska lägga... Ja, jag lägger fel. Jävla skit. Jag ska lägga så, och så ska jag ha de här. Så. Och lägger vi dem där så springer vi dit istället. Nu lägger vi bara en där, för jag vill vara Mr. Safe. Jag lägger bara en där så att det inte springer in i hans skott. Nu har vi kommit lite ur fas här, så jag lägger tre den här gången. Nej. Ah, det var så nära. Nu kommer vi tillbaka. Nej! Vad gör jag så för? Okej. Okay. Vi har kommit ur fas här på hans mönster. Nånt! Nej! Är det en fasjävel till? Oh my god! Oh, I... Oh, fuck, another one. Oh, holy crap. Oh, and I lost it. Oh my god. Oh. Ditt namn är min legacy. Oh, nice. Det är komiskt typ att han är förvånad över den där sista ansiktet. Kolla här. Nej, det går okej, det går inte att göra så. Jag snackade om att man kanske skulle få in flera. Ja. 91%, ja, med den där boss-stratten kan jag mapa.
Rickard, tack för bitarna. Där vart jag ju mest chockad över att det kom en fas till, alltså. Det är vi. Jag hoppas att vi inte ska hålla på med det här i 3 timmar, Rospiggen. Jag har dött 5 gånger. Man måste lära sig bossarna innan man ens kan klara av dem. Men den där sista fasen verkar ju bara följa efter oss. Oj, den där bomben har ju alldeles för tidigt. Kan klara den, ja. Jaha, minget. Nej, fan vad klantigt. Nu kör vi, minget. Vad som sista banan? Ja, men sista banan i Goof Troop är ju den överlägset. Den tar ju lika lång tid som resten av spelet. Om man körde blind vill jag tillägga. Om man körde förr så... Men det är några pussel där i slutet som är... på hög boxelnivå, alltså. Det är ju typ det där upplägget som Socko Banana kommer att ha. Om man sparkar omkring lådor sådär. Det var ju fruktansvärt praktiskt att de inte åkte här nere någonting. Ja, precis. Vi har egentligen tid att lägga 3 bomber. För att maximera träffytan. För de vill ju alltid skjuta på oss sådär. Ja, det var en smula risk. Och där la jag nästan en bomb där jag stod. Det var... Frågan är hur det blir med tiden på den här bossen. Det är liksom 2 minuter kvar nu. Okej. Jag tror att den här jäveln bara jagar oss hela tiden. Jag tror den där är mycket enklare än vad man tror. I guess the final part is... it's kinda easy. But you need to understand what's going on. Hey, what's going on? So far I'm liking this boss. I cannot tell if I'm doing it. We're stuck here for hours and hours. But so far I'm really liking this pattern. But I got surprised with that final. Oh well, no, we don't know it's his final phase. We've only seen his 3 phases. Could be another one. But I'm gonna be surprised if there is a 4th phase. Oh fuck, that bomb ain't doing shit anyway. No, god damn it. Oh, that was so stupid.
All right. So I think we need to like... Because it's gonna move after us all the way. So we kinda need to stay, yeah? We need to lure him. No! Yeah, but we got it. That one shouldn't be so hard. So many face bosses. So many faces. Our biggest enemy on the last phase is our actual bomb placement. So I'm gonna try a new strat. Instead of putting the bombs. In like the rows outside. Where I'm going all the time here. I'm gonna try and put them. Oh my god, we're out of sync. I'm gonna try and put them a bit closer to him. I can't really explain while trying to fight this one. Face off, yeah. Yeah, death. I want to place the boss, the final boss. I want to the third phase. I want to place the bombs there. So then I can stay outside here and probably steer away from him. Probably. We got this. Eight minutes of today's stream left. We might go in a bit overtime here to see if we can clear this sucker out today. So we can start fresh on Kid Icarus tomorrow for NES. Yeah. Kinda lucky I found out I can walk down here pretty safe. Alright, so here's the third phase. See, I wanna put the bombs there. No? We need to place the bombs. Alright. Our biggest enemy here is ourselves. No? I'm in a bad pattern now. I need to place the bombs quicker. Because I'm not hurting him now. Ah, god damn it! I think I didn't hit him a single time there. Phase is the part that's with the most control of the fight. I can see how I can have a bit of unlucky moments with the RNG when they are shooting you. But they are only shooting you when they have line of fire of you. So it shouldn't be that much RNG. There seems to be like a short shoot cooldown when one of the faces has. Oh my god, no. That was not intended.
could we use the whip? And that power up on the third base. I wonder if that's possible. No. I don't see why. No. We're stuck in a bad pattern. We can't hit him. Ja, precis. Det är bara de vita som kan... Eller det är bara... Den, och så byter den liksom. Varje gång den blir träffad. Och när det är en träff kvar, då är det bara ett ansikte kvar. Då har man sprängt bägge, så att säga. Ah, så nu, precis, nu är vi på det sista. Vad händer om vi bara lägger... Ja, ah, vi lägger bara i hörnet. Ah, this is it. Sådär, man tar den här. Nu har vi fått lite dålig synk på den. Han måste åka så pass så att han fastnar i hörnet. Ah! Taskig jävla hitbox idag. Ah, ursäkta. Går du på tid också? Nej, fan! Åh, jag tänkte fel. Ah, ja, där har vi straffen i alla fall. Spear som går på tid. Är kul. De tål så jävla mycket varje fas också. Sa ingen någonsin. Nej, det är väldigt få spelmomentspel överlag som gynnas av tiden liksom. Det skulle väl kanske vara... När tiden påverkar slutet som är typ Castlevania 2 och Metroid-spelen. För då bjuder du in spelaren och försöker spela spelet snabbare. Det här är inte så svårt, det är bara att låta bli att träffa. Ja, bra att jag pausade det här. Och det är väl lite av motorcykeln. Spelar ingen roll. Vi kör på några försök till, klockan är 9, men det här är en sån klassisk. Tar vi paus idag och fortsätter imorgon så kommer vi ju... klara av den på första försöket. Och så får man sätta upp streamen och grejer och allting för... Istället kan jag koppla in Nesse till lugn och ro imorgon liksom efter jobbet och sådär. Vi har ju stratterna. Och det är ingen raffle heller idag. För vi har spel uppköad, så det räcker och blir över. Så det här är enbart för att slippa... byta mellan snässen och nässen imorgon liksom. Ja, men det, jag tycker det är nice också att börja dagen med ett nytt spel. Krikar du sig lite kart-hype också på ju. Det är rafflande noga, säger Techbox. Nej, jag glömde lägga en bomb. Tror du att det var det här spelet gick ut på?
Att bossen ska gå på tid, ja. För man får ju ha lite tur här att fas 2 inte tar för lång tid. Det är ändå ganska mycket RNG här. Om bomberna träffade eller inte. Eftersom att det är en ganska hetsig fight så är det ju svårt att få ut bomberna. Där liksom. Nu vet jag att jag ligger lite dåligt i mönstret här, så då väntar jag lite och försöker liksom träffa. Som där då fick man en bra träff. Har man tur här nu så kommer det rulla på i den farten liksom. Kolla, nu träffar vi till och med en singelbomb där. Ja, men tjena Frans Jäger! Hur står det till? Vi kan vara på någon sorts slutboss-fight här som vi har dött nu ett antal gånger på. Svettiga tider för Bomberman. Men ett mycket, mycket bra spel. Inte bara Bomberman som serie, utan hela det här spelet. Nu har vi bara en sån jävel kvar. Nu kommer La Bossa här. Fan, alltså han... Ibland stoppar han ju liksom innan han kommer till väggen. Nej, hur fan var det en miss? Jag fattar inte riktigt hans hitbox alltså. Är det en fas till, då är det tungt alltså. Det får jag väl lov att erkänna. Hallå? Bomberman had finally found the legendary treasure. Many battles have been fought over this ring. Det rör sig snabbt, ja, Papademos. And many would follow. Wow, that was a strat that really worked. Yeah? My problem was that I bombed myself, Mo. Bomberman had traveled far in search for the treasure. So I kind of wrote that out. The Bomber Champ! Thank you, Mo. But he decides to leave the treasure behind. And the ring still awaits for the next adventure. What a champ. What a total champ. And what an excellent game! Bra spel! Fan vilket bra spel! Någon gång så måste jag ju spela Bomberman GB3. Helt enkelt. And one doesn't simply leave the one ring for the next champion. Ah, det känns ju dumt alltså. Ah, jävligt bra spel, jävligt bra. Det var kul. It's gonna be interesting to... Oh wow, Franz Jäger. Frans Jäger, tusen tack för giftsubsen till Arnor, till Arnold, till Resnorhead och till Frenom. Tusen tack Frans Jäger för de tre giftade subsen, och tusen tack till både Arnold, Resnorhead och Frenom som hänger här såklart. Fick du sitt GG också till Frans Jäger? Ja, det var bra. Det här var riktigt bra. Det blev lite lätt när man kunde börja tackla fienderna, men varför inte liksom.
Skotragan, tack för GG. Rickard, tack. Mingert, Retron Comic Dude, tack så mycket såklart. Arnold, Tippex, Rospiggen, tack för GG. Traxan, Resnorhead, Ragavit, tack så mycket. Siba, Erik, Techbox, Snork, Papademos, tack för GG. Papademos, hoppas du är nöjd med bägge Bomberman-genomspelningarna. Det finns ju minst ett Bomberman-spel på i listan. Warrior Blast. Weird Wolf, tack så mycket. Kim, hoppa, Nicke, tack för GG. Frans Jäger och Malin, tack för GG. Stefan, Emily, Jesper Göransson, tack för GG. Might Mu, Everybit, tack för GG. Rosbyggen Grekos, Braxels, tack så mycket. Ostmackan, tack för GG. Mole, tack. Sluskafan, tack. Cotton is back, kassettband, tack. Jonsson och Golle, tack så mycket. Cordova, tack för GG. Tyrolore, tack för GG. Här fick man inte trycka på någonting. Simons, tack så mycket. Maxterian, tack för GG. Välkommen. Der Hunter, tack så mycket för GG. Emil, tack så mycket. Wesper, tack för GG. Frenon Lurkar, det är inte säkert att man sitter i chatten när man får den där faktiskt. Det kan vara, man kan faktiskt vara, det är inte säkert att man är här, som sagt. Speedmouse, Smutsig GG, tack så mycket. Nallak, tack så mycket. Al Greener, tack för GG. Lite Indiana-stuga. Ja, men det har ju varit... Det har ju varit det hela tiden. Tack för ikväll, Kim och Apa. Ja, precis, klockan är 9:06. Vi struntar i en host när det är lite övertid. Även om det bara var 7 minuters övertid så är det fortfarande övertid. Vi startar om det här spelet och ser om vi kan få någon musik på här. Nej, det gick inte att softresetta. Det gör vi sådär då. Det blev så ödsligt när Bomberman var klar där med sina äventyr. Tusen tack som vanligt för att ni stoppade förbi de här 3 timmarna. Imorgon ska vi spela Kistalls val Kid Icarus till NES. Jag har aldrig spelat igenom Kid Icarus från start till slut, precis som Metroid, som vi klarade förra veckan. Så det ska bli, ja, Kid Icarus ska bli jävligt kul. Det jag vet om Kid Icarus är att man levlar, så det är viktigt att döda mycket fiender. Det är viktigt att farma hjärtan. Det är viktigt att ta sin tid. Och så är det password i spelet också. Och rita kartor, som Emil säger, ja. Vi ska garantera att rita kartor i de här jävla palatsen. Plus 1 på kartor, ja. Ja, kartor, det kan vi. Hur är det? Det är... Är det 4 världar? Man ska ha 3 skatter, va? Jag får mig att det är 3 skatter. Och så kan man få de där små medhjälparna och sådär. Ah, Frans Jäger, jag hoppas på att Krikeres hins med imorgon. Ha det gott, ja. Golle, tack för ikväll allihopa såklart. Kim, Apa, Siba, Erik, Might Mu, Rospiggen, Kassettband, Braxels, tack för ikväll. Cotton is back, Weird Wolf, Papademos, Retron Comic Dude, Braxels, tack för ikväll, Tippex, Gekos och Mingert. Hoppas ni hittar på något roligt denna tisdag kväll. Imorgon är det jobb. Falukorv på jobbet, som sagt. Traxan kollar vad det var för matlådor. Och säkert en och annan kopp kaffe innan det är dags för krikare. Skoteraggan, tack för kväll. Techbox, tack för kväll. Och Nicky, tack för kväll. Vi och Cordova, tack för kväll. Och Jesper Göransson, tack för kväll. Det är så många. Åh, tack och hej, jag hoppas dig. Nu stänger vi av bara så det är så här. Tack för idag, tack för att du kom och kollade förbi imorgon. Det är Kid Icarus. Ha en trevlig onsdag morgon. Ciao.